Vilket eller vilka av talen är en rot till ekvationen x upphöjt till 2 minus x minus 6 är lika med 0? Det finns ett sätt att räkna den här ekvationen, men du har inte lärt dig än. Så jag tänker att göra det sättet som man har inte lärt sig fullständiga kvadratekvation. Undergradsekvation, inte kvadratekvation, undergradsekvation. Så jag måste testa allihopa. Så jag testar först med negativ 3. Så har jag negativ 3 upphöjt till 2. Subtraherar med negativ 3. Subtraherar med 6. Är det lika med 0 då? Så har jag 9. Plus 9 minus 6 är inte lika med 0. Det syns redan där. Okej. Okay. Är det 2? Negativ 2 upphöjt till 2. Subtraherar med negativ 2. Minus 6. Är det lika med 0 då? Så är det 4 plus 4 minus 6 är inte lika med 0. Så de där två försvann redan. Och 0, det är jättelätt att se. 0, 0. X är 0 år. Så har vi negativ 6 kvar. Så 0 får inte vara med heller. Okej. Okay. Ska vi titta på 2 nu då. Så har vi 2 upphöjt till 2. Så tar jag med 2. Så det här med 6 är det lika med 0 då. Så har vi 4, så det här med 2, så det här med 6 är lika med 0. Det går inte det heller. Det går inte. Så det är inte lika med 0. Ska vi titta på 3. 3 upphöjt till 2, subtraherar med 3, subtraherar med 6 är lika med 0. Så har vi 9, subtraherar med 3, subtraherar med 6 är lika med 0. Då gick det bra. De är lika. Varför har jag inte lika här? Nu ser jag att jag har gjort, den här är okej. Den här är inte okej, men jag ser att jag har gjort fel. Här är den, där är mitt fel. Den där ska vara inte 4, det ska vara 2. Nu är det lika med 0 nu då. Så den här negativ 2 är också en rot. Så negativ 2 och 3 är rötterna.